Stannar här. Vi går också och kallar det. Är det några öppna dörrar eller är de stängda? De är öppna. Okej, okay, vart är det? Ja, Kalle, sticka ner då. Om du vill vara där uppe. Ja, det, nu kommer det bilar, två stycken, från nord. Nord. De kommer i sig inte mot oss, men... Ja, bra vi. Jag skjuter på dem. Ser att du inte har en ljuddämpare? Jag tror jag träffade en. Inget här ute. Har du en bomba? Nej, vi är mitt i en bombzon. Sätter vi ett träd så kanske mindre chans att träffas. Shit, precis bredvid mig längst det. Nej, jag är nere, det är inte sant! Första gången det händer. Alltså, jag blir så trött på det här spelet. Skämtar du med mig? Vi kommer snart till slut där. Pisshög, står jag och sniper med. Han såg du inte att det var en bombzon? Jag såg det. Han hann inte göra så mycket. Men vad ska jag göra? Jag står mitt uppe. Jag sa ju det när vi stannade bilen ju. Jaha. Var det det? Det var ju skitlänge sedan jag sa. Jaha, jag hörde inte och jag såg inte. Mm.